Wario. Feature on. Oh, jag har stuckit den här. Det är bra. Jag tror jag ska ha vanliga ljus som Mario och Luigi. Och så ska jag ha Wario Wing. Och så kör vi Leaf Cup. Wario Stadium, den passar mig. Nej, jag fick ingen mystisk. Och Pink or Peach! Aj! Fick den på mig. Daisy, kom tillbaka! Jag missar det. Missar man dem så hamnar man i svag lera. När det är stark lera menar jag, aj. Jag vill vara först och jag har varit tre. Inte bra att få en ett skal eller monsterskal på sig om man ligger 11. För då kan man ha 12 och då förlorar man. Jättedåligt. Och närmar dem. Aha. Yes. Nu ligger jag ett. Åh nej. Dängde den inte. Baby Mario är sist. Åh nej. Jag fick den huvudet. Och det fick Daisy också. Missade jag också. Och nej. Vad var det för grej hon hade? Hade hon en svamp? Och den försvann där. Nu har jag dig. Och nej. När ramlade jag av. Det är så. Jag menar så. Kunde inte skaka. Ja! Blomma! Ja, nu går det inte mer. Yeah! Grr! Så låter min visselpuppa. Eller typ dem. Wow, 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 wow! Jag kan till och med få dubbel mystiska på Mario Kart Deluxe. Det har inte jag. Jag gillar det, det är nog bättre än detta spelet. Ja, Mario Kart Deluxe är bättre än Mario Kart 8. Men ja, då måste man ha Nintendo Switch och jag har Wii U. Och Wii. Så det kan jag inte ha. Wow! Oh, yeah. Ha, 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 ha. Oj, han har gått snett.